Det är någonting även vi ser. Intressant nog så såg vi i oktober att genomsnittspriset för våra paketförsäljningar låg på 50 000 kronor. Genomsnittsförsäljningarna. Det är ganska schyssta resor till Maldiverna, Thailand och så vidare som bokas på mobilen. Så jätteintressant att se att kunder verkligen känner sig komfortabla med det. Besökare till den mobila sajten kommer mest från sök, både organiskt och paid search. För oss var det jätteviktigt att bygga upp historiken för SEO. Men det vi märkte ganska tidigt var också att vi var tvungna att separera ut våra kampanjer från paid search. Så vi har en kampanj för desktop och en kampanj för mobilt paid search. Och anledningen till det var främst, ska jag säga, att placeringen blir så otroligt viktig på en mobil. Alla i rummet vet säkert att på en desktop-sajt så kan man få CTR och ROI om man ligger på topp 5 placering. På en mobil så blir 1 och 2 placering otroligt viktigt, för annars hamnar du längst ner på listan. Så det här betyder att vi var tvungna att optimera och ha strategier specifikt för mobilen. Och det hade en inverkan på ungefär 25% ökad konvertering för oss. Jag har sagt här att allt vi gör anpassas mobilt och att det är organisationsförändring. Det är lite för ambitiöst, skulle jag säga. Vi har lite växtverk just nu internt. Vi vill väldigt mycket snabbt. Och för att organisationen ska hinna med och förändra sig så tar det lite tid. Men det är en otroligt viktig del som vi tittar på. Det här är vår iPad-applikation som heter Mr. Jet Explorer. Vi gick helt bort från den här transaktionsfokuseringen som vi hade tidigare och ville göra någonting som vi internt själva ville använda. Någonting som får oss att inspireras och vilja resa. Så vi har gjort ett dynamiskt resemagasin. Det söker och samlar ihop information från sociala medier. Google Blogs, YouTube, Twitter, Flickr samt vårt eget hotell API. Och skapar sedan ett resemagasin som är otroligt up to date. Så tänk er Lonely Planet fast med en minuts uppdateringar på restauranger. Men jag har en liten video här som visar mycket bättre än vad jag kan beskriva vad den är. Vi och många av mina kollegor i resebranschen är duktiga på att driva trafik till sajten. Sajten som är optimerad för att köpa. Vi förväntar oss att våra kunder när de kommer till oss vet när de ska resa och vart de ska resa. Vad den här appen gör för oss är att vi tittar på något helt annat. Vi ger en inspiration innan resan. Och vårt mål med det här var inte nödvändigtvis att driva köp eller försäljning, utan mer att skapa ett kundintresse, skapa mervärde för kunden, skapa lojalitet och innovation inom den här industrin. Resultatet av det här, vi skapade ju den här internt, vi ville göra någonting som vi tyckte var coolt. Vi blev lite förvånade när vi lanserade den att så många av våra kunder och nya kunder också tyckte att den var cool. Innan året är slut så har vi nått ungefär 95 000 nedladdningar. Mycket av det här tack vare att Apple hjälpte oss. De röstade en staff favorite i 94 länder, vilket gav oss en otrolig skjuts. Men för att marknadsföra appen så använder vi våra egna kanaler. E-postnadsmarknadsföring, våra sajter, sociala medier och så vidare. Men vi tog även hjälp av AdMob, vilket är ett mobilt reklamnätverk.
Och inom någon vecka efter att vi hade gått live med det så såg vi över 100% ökningar av nedladdningar. Och alla här som har lanserat en app vet att det är otroligt viktigt att inom en väldigt kort tid få så många som möjliga nedladdningar för att komma så högt upp på rankingen som möjligt. Så AdMob fungerade otroligt bra för oss där. Men vi vill också förstå hur kunderna använder och interagerar med applikationen. Så vi implementerade Google Analytics för att förstå det här. Och det bekräftade våra förhoppningar att det skulle skapa lojalitet och varumärkeskännedom. Vi ser att kunderna spenderar mer än 10 minuter i genomsnitt på appen. Vilket är ungefär 50% mer än vad vi ser på desktop-sajten. Så ganska otroligt. Vi har även kopplat den här appen till vår mobila sajt. Och tanken med det här var ju inte att det skulle driva försäljning. Men vi ser att över 12% av alla användare faktiskt klickar igenom till vår mobila sajt. Så det här har nu blivit en otroligt stor och viktig del av vår omsättning inom organisationen också. Så nästa steg, jag tror att jag nämnde det i början, jag tror bara vi har börjat inom resebranschen och speciellt Mr. Jet att se vad mobilen gör för våra kunder och förstå hur vi kan följa med mobilen och utvecklingen och använda tekniken för att verkligen leverera någonting som passar våra kunder. Nästa steg, vet jag inte riktigt vad det blir, men det blir definitivt att använda tekniken, använda geolocations for example, använda special offers beroende på vart du är. Titta mer på lojaliteten från våra kunder. Det är mycket spännande som sker, så vi får se vad som kommer näst. Tack så mycket för mig. Hej, väldigt kul att få vara här idag och berätta om Swedbanks erfarenheter med den mobila kanalen. Jag heter Johan Bryngesson och jobbar med våra digitala strategier. Och det jag ska prata om idag är hur vi har jobbat med vår mobilbank för att få upp kännedomen kring den men också få upp användandet i den här nygamla kanalen. Och vi har faktiskt haft en mobil kanal sedan 98. Då trodde vi att nu händer det, men ingenting hände. Det har varit en väldigt linjär utveckling av den här kanalen. Men 2009 så kände vi att nu är någonting på gång. Vi trodde att om vi skulle paketera vår mobilbank i en iPad eller en iPhone-applikation så skulle vi kunna utveckla användandet. Då det fanns en viss tendens att det här var populärt och vi hade även kunder som frågade om det. Så ungefär för 2 år sedan vid den här tidpunkten så jobbade vi frenetiskt med att då blir den första banken att släppa en sån här applikation. Och vi lyckades med detta och vi kom ut i december med den här applikationen. Och bara under 2009 så hade vi knappt 1 miljon användare eller inloggningar på vår mobilbank. Men efter att vi lanserade så hände någonting dramatiskt. Bara under 2010 så ökade antalet inloggningar till 15 miljoner. Och i år har vi haft 63 miljoner inloggningar redan. Och bara under det tredje kvartalet har vi haft lika många inloggningar som vi hade under hela 2010. Som en enorm utveckling på väldigt kort tid. Och det är faktiskt så att användandet eller antalet inloggningar har ökat med 7000%. Och idag har vi ungefär 500 000 människor som regelbundet använder den här kanalen för att kolla på sina konton, göra överföringar och betala räkningar. Det som tror jag skiljer oss från många andra är att vi har väldigt högt användare av applikationer. Vi har för sig satsat på det, men det är också någonting som kunderna verkligen efterfrågar hos oss. Det är inte säkert att det är representativt för alla, men för oss har det varit nyckeln till framgången. Och det kan ha med att kunderna efterfrågar en viss enkelhet och snabbhet, vilket apparna kan tillföra. Om vi ser på lite varför det här har skett och vad vi ser som de framgångsfaktorerna.